Det är ju profiler vi behöver, eller hur? Ja. Och det finns många profiler i Dackehallen ikväll. För just Tingsryd det. Inleder ju hockeysäsongen med superderbyt mot Nybro, eller hur? Exakt, ett klassiskt småländskt derby. Och jag brukar ju skriva vissa matcher i Leifby Live. Idag så tänkte vi att vi skulle göra Leifby Live. Min gamle gode far är på plats nere i Dackehallen. Och jag tänkte kolla läget. Är du med mig, pappa, eller? Ja, jag är med, Macke. Hej, pappa. Tjena, Macke. Du, det är ju helt knäpptiskt där. Vad händer? Det är paus. Det är paus? Det är paus mellan andra och tredje perioden. Okej, vad står det då? Ja, det står 1-1. Ja. Och det är väl, ja, det är väl rätt tyst kanske. Ja. Är det mycket folk på plats? Ja, 15, 1600 kanske, 17. Betalande åskådare då? Sen är det väl en 1500 som inte har betalat eller som inte har registrerats? Ja, det ligger nog där någonstans, ja. Ja. Men det är rätt kul att det går nu. Det märks ju verkligen att det är så stor skillnad mellan division 1 hockey och allsvensk hockey. Det har jag nog reflekterat på. Ja. Och det, det är klassskillnad. Ja. Och det är inte riktigt lika roligt med division 1 hockey. Nej, det känns lite avslaget faktiskt. Jag vet inte. Man är ju van vid Leksand och Djurgården och ja, de här lagen. Ja. Nybro är väl inte vad jag har tänkt. Vad sa du? Du kan väl se till så att vi vinner den här premiären i alla fall. Så kan vi väl höras efter den här sändningen kanske. Kör försiktigt här. Ja, och sådär. Ja. Leif, det här var Thomas Roos, det är jag som leder det här programmet. Vi börjar vår hockeysatsning från och med ikväll. Och det är du som har skapat, Marcus, är det korrekt? Ja, det är helt korrekt. Och vi vill bara tacka dig först för att du har skapat Marcus, sen också för att du bytte namn till Leifby. För som jag förstått det heter du Johansson tidigare. Och ja. Johansson live, det hade inte varit så sexigt. Nej, det är helt riktigt. Jag tänkte redan då att kanske Aftonbladet i framtiden, så att jag var ju ute i god tid, va? Du ska vara stolt över din son, Leif, och vi återkommer till dig lite senare under kvällen. Och skrik nu fram ditt lag där ordentligt i Dackehallen. Jag lovar, Thomas. Tack så mycket, Leif, och vi hoppar väl till lite reklam då.